Svensken har en rykte om sig i hela världen som en trollboll, instängd Torrboll. Torrboll. Dryboll. Följ med mig till en hyreshus så ska vi se hur det är med grannsämjan. Hej. Jag tänkte fråga, ska vi kunna byta tvättider? Nej, nu ska vi tvätta faktiskt. Sätter? Ja. Sashi, keep on pushing nu. Kom igen nu. Fråga igen. Kan du inte ändra? Nej, men nej, det går det faktiskt inte. Låt mig tvätta den här liten. Titta vad lite tvätt jag har. Pusha på lite mer. Ja, men ni kan ändra. Nej, men sluta. Snälla, nej, men sluta. Kan ändra nu. Skicket kärning, va? Jag har ingen ändra. Vi måste göra så här. Jag tror hon blir stressad av kameran. Vi ska fixa en sån här undercover-kamera. Hallå, Tim Hibbins här. Har du en sån här pen-kamera? Sån där, ungefär så. Så nu får det vara ordentligt på med duschen nu. Jo. När du frågar om duschen. Då är det på. Okej. Okay. Sneak out. Hej. Hej. Jag är din granne. Skulle jag kunna duscha hos dig? Ja. Hej. Men varför säger du nej? Men herregud. Nej, den gick sönder, men jag är skitig som en gris. Jag måste ju komma och duscha. Nej, men vänta lite. Vad fan? Du kan inte stänga bara, för fan. Nej, det kan du inte göra, för fan. Ta bort foten. Åh, fy fan. Varför gav du upp? Get in. Get your ass in there. Hej. Jag är din ny granne. Skulle jag kunna duscha hos dig? Du har ju nyss varit här. Du får inte duscha. Sasha, 40 spänn. Du kan få 40 spänn om du släpper mig att duscha. Nej. Vad fan, det är bara att snacka en man. Varför? Perfekt. Då har vi den. Ser du här? Nu vill jag att du lupphubbar och låna ut dem här till en granne. Okej. Okay. Så säg hej. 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 Jag är din ny granne. Ja. Och jag tänkte låna dig lite filmer om du vill ha. Det är Hajen 1, Hajen 2 och Hajen 3. Det är inte det jag ska göra. Vad fan är med dig? Är en man snäll och springer och vill ge dig? Jag har ju inte bett dig komma med dem. Eller? Vem fan har bett dig att du ska bli otrevlig? Fuck you, god jävel. Han vill inte låna. Jag tycker nu vi får pröva så här. Svenskarna, de har mer respekt för uniformer. Kom ihåg nu, väldigt auktoritär. Och gärna om du kan göra den här piperösten. Den andra rösten, du har plötsligt så här. Precis. Hej. Vad vill du? Jag vill låna. Jag vill inte låna dina band. Har du förstått det? Känner du mig igen? Ja. Men titta, jag vill inte låna dem. Men snälla, du måste ju låna. Du, jag vill inte låna dina jävla band. Hej då. Jävla gubbjävel. Cut. En och en gång har vi avslöjat Sverige. Här är Sasha för sen kväll med Luke. Kett! Perfekt, där har vi den. Hej då, målarfärg. Hej Sasha! Vad gör du Sasha? Hej då, batteri. Vad gör? Sasha, vad gör du? Jag bor städa. Hej då, batteri. Men du kan inte, vad slänger du i här nu? Jag slänger vad allt. Vad håller du på med? Hey. Sasha, take the... No! Flaska. Sprayflaskan? Ja. No, wait, Sasha, it's a fucking bomb. Den kommer explodera snart. Vad ska explodera? Yeah, spray cannon. It's a fucking bomb. Jag ska berätta för dig hur det funkar, Sasha. Vadå funkar? Yeah. Det här funkar perfekt. Vad vill du? Vad du fucking burn det här grejerna? Du är på att elda upp det här. Det är normalt. Allt ska eldas upp. De här små och stora allihopa. No, okay. Swedish people, they recycle them.
Igår i Kexlocke. Men du har fel, fy fan, Swedish people öppnar fönstret och tar så där bakom sig ut på gatan och snackar du. De går till sin recycling station och så lägger de bla, i den här. Bla, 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 bla. Yes. Vi ska undersöka så får vi se vem har fel. Vi går ut på stan och kollar. Okej, it's a fucking boring one, men vi kan undersöka grejer. Upps, det kom en där kvinna från där. Hej! Hej. Ska jag hjälpa nej, dig? Nej, det ska du inte alls. Jag, det? Nej, jag måste se, vad är det? Jag kan hjälpa dig, vi ska slänga nej, dig. Nej, jag ska ja, men kom hit för fan. Och kasta nej, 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 det är tvättkläder. Jag ska ta... Jag ska tvättkläder? De där fula? Jo. De är jättefula. Tasha, släpp henne. Vilken fula kläder ska du tvätta? Det är helt otroligt. Ta honom där, Sasha. Vad är den här? Vem är du? Vem är jag? Ja, var kommer du ifrån? Du? Jag kommer från kommunen i helvete. Är det skräpig? What's in the bag? Vilken skräp? Fy fan, du ska sortera den här, din jävel. I helvete. Tim, vad ska jag kasta den här jäveln? Fuck the sign. In the big one. Hallå, vad gör du för någonting? Vi källsorterar. Känner du mig? Nej, men du vad här källsorterar, det är för tidningar, det är här källsorterar vi. Jävla petnuga. Kom du med fallskärm eller vad? Ja, du ska inte lägga dem där, du ska lägga dem i en annan du? Låda. Är du från polis? Bor du här eller? Nej, jag slänger bara mina soporna här. Jag vill att du lägger dig i rätt fack. Nu gör jag fan det inte. Sorry, Sasha, vi tar med den där och åker hem nu. Kom. Varför? Det är för ett spanish nu, vi kollar det här. Vi slänger det. Vi slänger bag också, det åker vi. Dra nu. Varför det? Sasha, hur fan kunde du slänga tentens kläder? It was closed, men not vänta, garbage. Vänta lite, det är lätt för dig att säga. De såg dem inte. Det var omodern färg. Omodern model. Omodern snitt. Allt var ju fel. Okay, so total. Okej, så därför ska du slänga dem? Ja. Hey, shithead. Lisa. My temp is going up now! Vad sitter du med den där jävla påsen där för knät? Fuck, vi kör den här påsen nu. Get fucking up. Get me the fucking garbage! Galning! Fan glodet på din jävel. Vad fan glodet på jävla lyxel? Fuck you! Vad fan har du på med? Fuck you! Fucking waste! Hey! Hey! Vad fan vill du? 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 Vad fan vill hej, får jag sitta här? Jag är en ensam liten pappa. Vad sa du? Säg att du är en ensam pappa. Jag är en ensam pappa om jag får sitta här. Tack. Fråga om kaffe. Tycker du om kaffe? Kaffe? Kaffe. Tycker du om kaffe? Tycker du om kaffe? Kaffe, kaffe, kaffe. Ja. Tycker du om kaffe? Hur mycket lägger hon på kaffe varje dag? Hur mycket lägger hon på kaffe? Hur mycket lägger du varje dag på kaffe? Vill du ha en kopp kanske? En kopp, du, två. Fråga om hur mår hennes lilla gulleplutt? Hur mår hennes lilla... Hur mår din lilla gulleplutt? Killeplutt menar du? Gulleplutt? Fråga hur hennes gulleplutt mår. Hur mår din gulleplutt? Fråga om det var det för kön på. Måste vad det är för kön. Men... Vad är det för kön? Är det tjejn? Ska fråga tjejn eller flicka? Henne. Fråga henne vad det är för kön. Nej, men det brusar jättemycket i mikrofonen. Jag har ringit till. Du? Fråga om du får smaka hennes kaffe. Får jag ta din kaffe? Tack. Ja, oh, shit. Ta nästa tjej här nu. Ja. Hej.
Får jag sitta här? Fråga om hon ger sin lilla snorunge kaffe också. Vänta lite.